Hej och välkommen till Paulus kök. Ikväll så vill jag göra en gryta på kikärtor. Helt annat än jag är van att äta, det jag är uppväxt med. Men jag tror att det kommer att bli jättebra. Så jag la dem i blöt igår och de var hela natten. Så det har vuxit på sig. Så nu ska jag skölja ordentligt och sen koka. Kikärtor är kokt och klara. Det brukar ta 45 till en timme. Och mina jag lät vara en timme. Och som ni ser det som de är kokt, men de går inte sönder. Precis som jag vill ha. Här har jag min panna. Och så kokosolja. Som jag kom använde, jag gjorde granol igår kväll så det var den där lilla kvar. Så jag tänker jag använder det idag så får plats med nya burk i skafferi. En ut, en in. Sådär. Och har jag hackat röd lök. Jag tog en. Den var ganska stor. Ni kan ha gul lök om ni vill. Men jag tänker jag skulle använda röd lök. För jag hade ganska mycket hemma. Så in i pannan. Så. Och det är så gott med sådana grytor. När det är sådana där ruggigt och kallt. Och den är för kyld. Så mycket färg så man blir glad. Så, nu får den pressa här lite grann. Och medan den pressar så ska jag skiva min vitlök. Och till min krydda kommer jag använda kummin, garam masala, aldrig använt, första gången, cayennepeppar, gurkmeja, rökt paprika, tomat, kokosolja, mjölk och den där lilla söta chili. Men den så behövs inte. Så jag, vad heter akka, kommer jag göra, inte chili komma. Min vitlök. Nu är det dags att gå in med vitlök. Jag hade ganska många, jag vet inte, 4-5 vitlöksklyftor. Och sen in med kryddor. Gurkmeja. Det är en härlig färg. Lite cayennepeppar. Den behövs inte mycket. Och paprika. Rökt paprika. Så. Det doftar gott. Där. Och lite kummin. Den vill inte. Men. Så. Ja. Sådär. Någonting. Och in med moti. Nu får du koka här en stund. Innan jag går vidare. Det är lite ungefär. Det behövs för min förkylning och aldrig över. Och sen lite tomatpuré. Så. Där. Och lite tomat.
Doftar gott. Så nu vill jag ha lite salt. Lite svartpeppar. Mina kikärtor. Jag kommer inte att använda mig av alla. För det bara blir massor med mat över. Det kan jag spara till någon soppa till vecka. Det verkar så. Så fryser jag in dessa. Gör köttbullar eller hamburgare eller en soppa. Och jag kommer att ha lite vatten. Så. Så nu får du koka det lite. Och sen in med finhackad persilja, för jag gillar inte koriander, lime och kokosmjölk. Till min kikärtor ska jag göra en fluffig bröd fylld med ost. Och sen ska jag finhacka vitlök och smör och persilja och pensla ovanpå. Så jag börjar med 250 gram yoghurt. Så. Jag använder mig av grekisk yoghurt. Och 5 gram bikarbonat. Så. Nu ska jag bara röra ihop. Och sen ska den vänta i 15 minuter. Så lägg på en duk. Och så bara låt det stå och vila i 15 minuter. Nu har det vilat i 15 minuter, så är det så fluffigt det blir. Så ska jag tillsätta ett ägg. Fem gram salt. Och 30 milliliter olja. Och sen ska jag blanda i 500 gram mjöl. 400, förlåt. Så, mina ärtor, det doftar fantastiskt. Jag tänker ska ta stavmix och mixa lite så att det blir lite krämigare. Det behövs inte, men jag vill ha lite. Så ställ man bara på kanten här. Och som ni ser, det blir en annan. Konsistens på det hela. Lite till vill jag ha. Så, nu är jag nöjd. Nu ska jag in med garam masala. Lite grann. Så.
kokosmjölk. Mm. Och så limesaft. Nu är det bara persilja som fattas. Och sist men inte minst så vill jag ha spinat i. Jag längtar tills jag får sätta mig till middag. Fantastiskt. Så, nu har min deg fått vila i 15 minuter. Så, nu ska jag försöka att göra så. Och så ska jag dela i 5 bitar. Så, nu delar vi deg i 5. Och sen försöka rulla till en boll. Och den får vila igen i 15 minuter. Till fyllning har jag 250 gram riven mozzarella ost. Ni får ha det ost ni tycker om. Och sen 150 gram feta ost som jag delar bitar. Ja. Och ett ägg. Sen är bara blanda ihop. Så där till bröd så kommer jag ha vitlök, finhackad persilja och smält smör så jag kan pensla på när de är klara. Min gryta är nu klar. Alltså jag önskar att ni kunde känna doft. Det är ljuvligt. Så nu ska jag fortsätta med bröd. Så blir en kanonmiddag. Så, nu har du fått vila i 15 minuter. Så nu ska vi platta till här. Öppna lite grann. Och sen ge den där fyllning med ost på uppe med kanterna. Så. Stäng. Och sen kavla ut. Fyra till kvar. Sen är jag klar. Innan jag steker dem. Och jag har tagit min panna fram. Och den kommer jag steka utan olja eller smör. Bara värma och steka dem. Där. Nu är mina bröd klar. Jättespännande. Panna är varm. Så får vi se hur den blir. Ska vi se hur det ser ut. Perfekt. Så nu på andra sidan. Nu har jag plockat in min första. Och så bara smörjer på den där vitlök och persiljasmör. Mm. Nu är det bara fruktkött. Så där. Det var fredags middag klar att serveras. Kolla. Så fantastiskt, så mycket smält.
ost, vitlök, persilja och en underbar gryta på kikärtor. Önskar er alla en underbar fredag.